Att det berikar ju platsen, det berikar ju staden precis som allting annat. Alla kontor, alla bostäder, all samhällsservice och butiker. Så att det är ett steg i rätt riktning, så att kul initiativ. Jag hoppas på att vi blir framgångsrika, att vi får fram en bra produkt, att vi kan skala upp det här och göra det på fler platser. Och att vi skapar fler arbetstillfällen. Så det här är ett helt unikt projekt och det är här i Högdalen det händer. Jag hoppas att det här kommer ge nya jobb och att det kommer bli en plats som folk kommer hit och besöker och faktiskt inspireras av. Och jag hoppas också att initiativet kommer spridas till andra delar av staden och kanske andra delar av Sverige.